Då går ordet till Karolina Wallström, Liberalerna, därefter Per-Åke Sörman, Centerpartiet. Varsågod. Tack ordförande, ledamöter och alla åhörare. Delårsrapporten som vi nu har att ta beslut om innehåller ju inte jättemycket tjo och tjim och glädjande siffror. Varken när det gäller ekonomi eller de resultaten vi har, våra målresultat. Med liberala ramar lagda för, ja, jag har tittat med för mer än 8 år sedan tillbaka, så hade vi varit i ett annat läge. Jag kan inte säga någonting annat, därför att vi har hela tiden försökt påkalla en omläggning och de förändringarna som vi har vetat att vi måste göra. Vi har inte haft något ansvar under de senaste klara 8 åren i varje fall, och vi har väldigt lite skuld, liberalerna, till det läget vi nu befinner oss i. Men alldeles oavsett, måste jag säga, den här pandemin som vi absolut också har drabbats av, så har Örebro i många år dragits med stora underskott. Det av de styrande partierna, Socialdemokraterna, Kristdemokraterna och Centern, lagda ramar har varit fel. Man kan inte tycka att de har varit rätt, inte med de stora underskotten och de avsaknaden av målresultat som vi har. Styrning, utvärdering, uppföljning och även utveckling av verksamheten och organisationen har inte varit tillräckligt bra. Liberalerna har har länge sett att vi har varit väldigt illa ute. I 10 år tillbaka så har vi sett på den här kurvan levererad av SKR när brytpunkten kommer, när intäkterna inte längre motsvarar de kostnaderna, inte ens för omskola och omsorg som vi har. Vi har därför tittat på de här kurvorna och insett för länge sedan att förändringen måste ske, och den borde ha skett för väldigt länge sedan. Pandemin, ja, den har tagit ganska mycket kraft även för Örebro kommun, och då tänker jag mest på den kraften som våra tjänstemän och vi politiker har lagt ner, och den omsorgen som vi har behövt lägga ner tid för att klara för våra örebroare. Ja, så det håller jag med om. Men ekonomiskt sett så håller jag inte med om att denna har och kommer försvåra för oss. För den största ekonomiska utmaningen vi har inte med pandemin att göra. De utlovade statsbidragen som vi ska ha kommer att täcka detta, och det har vi fått redogjort i kommunstyrelsen. Att statsbidragen, om de kommer som är utlovade, vilket vi inte kan tro på något annat sätt, vi sitter har alla personer där uppe i riksdagen, så kommer inte pandemin kosta oss ekonomiskt. I varje fall inte i rena pengar. Men vi måste nu tillsammans prioritera och faktiskt vara väldigt mycket mer noga med att inte dra på oss onödiga driftskostnader. Visst måste det satsas, för det måste det göras. Men det är väldigt viktigt att vi inte startar stora projekt som inte är direkt kopplade till välfärden. Och med det menar jag då att vi måste kunna prioritera och sluta med osthyvelsprincipen. Den kommande underskottet, eller det vi skulle behöva effektivisera, ligger inte nu längre nära 100 miljoner, alltså mellan 80 och 100 miljoner som vi har dragits med förut med så kallad osthyvelsprincipen har gällt, som inte vi har stått bakom, utan nu ligger det upp mot 300 miljoner. Då duger inte osthyvelsprincipen längre. Då måste vi våga prioritera. Vi måste våga sätta upp en lista vad vi ska ha och vad vi måste till att örebroarna behöver. Vi tror att det kräver ett väldigt stort, större samarbete. Ett mycket annorlunda samarbete än vi har idag. Vi tror att vi måste mer på ett jämlikt, likvärdigt sätt samarbeta om de prioriteringar och satsningarna som vi gör. Vi tror faktiskt inte att 3 partier av 9 partier klarar detta själva. Vi tror inte att eventuella avtal av att vi håller oppositionen borta från vissa saker för det vi som styr, att det kommer vi klara de utmaningarna vi har. Det gör mig orolig.
Det gör mig orolig när vi inte på ett öppet sätt tar viktiga beslut i nämnder. Det gör mig orolig när vi inte lämnar ut handlingar till ledamöter som ska fatta beslut. Det gör mig orolig när vi inte tar upp alla beslut i nämnderna för att skapa de annorlunda förslagen som behövs. Vi tror det kräver ett större samarbete och vi naturligtvis, om det erbjuds, är med på detta samarbete. Om det blir jämlikt och likvärdigt, öppet och tydligt. Tack för mig.